veta att Loka är ju som prov. Jag håller på. Lite spännande nu. Ja. Så bär du som jag. Ja, han har fått upp spåret. Han drar som en jehu. Men han drog mig upp för backen då. Ja. Det är inte dumt. Appi! Appi! Nej, han lyssnar inte ens. Han har hittat något riktigt kul. Och så det är inte riktigt lätt att gå med en sökande hund. Har du tappat spåren nu? Jaha. Okej, då kanske vi kan gå lite normalt igen. Vad bra. Hejar du? Beppo och Fanny. Ja. Det är bra att heja. Var ska vi? Var ska vi? Till Fanny. Till Fanny? Ja. Till hennes nya lägenhet. Ja. Och det vart ett last till med grejer. Ja. Vad kikar du? På ett lille hemma. På grillan? Fanny får äta. Mest du eller far. Tror du syran ska göra något i den där? Ja, såklart. Tycker du lägenheten var fin? Ja, ja. Fint fin. Vad bara ställa då? Han är bara ställa. Coolt. Ja.
ですね、やっぱり。あ、すごい。Som har kommit hem från skolan. Mm. Det är fredag. Plåster på magen. Mm. Och bulla. Och cola. Come, come eat. Appe, come on. Hi, det är härligt med snö. Jag springer. Lite nya delar, och du har gjort bord och stolar och chaufförstol och badrum. Men, och dubbelsäng, eller vad säger man? Överslaf. En hotlig till mig. Nu får man klätta här. Och kök. Och en kök. Det tar sig. Vad är det för här? Ja. Rockasockarna hade ju en kul tävling här med Happy Socks. Att designa en egen strumpa. Ja. Och det är just för alla som har Down syndrom som får vara med. Hej, ja, hon kommer snart. Har du tänkt på så? Yeah.
Nu får jag pussar. Hundpussar. Nej. Är du då? Nej. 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 Och det snöar igen. Ja. Får vi ännu mer snö? Hoppas det bara var till skoter. Är det bra till skoter? Ja. Ja, du längtar ju på det. Längtar alltid då om man vill. Och så älskar ju Abbe snön. Ja. Hörde Abbe, ska vi gå hem nu? Kom. Hallå, vi ser en bra släfta. Ja. I all snö. Ska vi vända? Och gå hem? Ta han. Ska jag ta han? Ja. Nu går vi hem. Ja, så du hittar så mycket spår idag. Men jag tror inte du ska gå dit. Du orkar inte, vännen. Det är för mycket. Fastnar du nu? Lillvän, kommer du upp? Oj! Oj! Nu ser du ut som en snubbe. Där var det några spår. Har du sett? Men jag tror inte du orkar ner igen, va? Det är djup snö. Det blir helt slut. Det är någon som har varit här och gått omkring. Det är någon rådjur tror jag. Ja. Du. Ja. Har du någon ny bok? Vi har Hotellmysteriet. Ja. Vad spännande. Ja. Ska vi ta den då? Ja. Vill du berätta någonting? Jag läste ut hela Hanna boken. Ja. Vad var det den heter då? Det är som Detektiv Byrå. Ja. Och Diamantmysteriet. Mm. Och den har vi läst. Jag har faktiskt bytt kameran på min bil nyligen, så det är inget problem för mig, hoppas jag. Men nu ska vi spela en fredagslåt. Vi avslutar med en riktig fredagslåt. Anna Ökvist skriver: för oss finns bara en låt på fredagar enligt sonen Max, och det är såklart fredagslåt med Markoolio. Ja, våra månader ser ut så här, visst. Hon har ju en riktig fotbollskille här. Som bara ska göra tunnar. Och du då? Det har väl du också, familj? Ja, men då är det väl bäst att göra. Var får du? Här borta. Du har tänkt snå och läsa. Går in i kylan. Ska bara visa en sak. Mm. Så öppnar du dörren där. Så tittar du vad som står längst ner där i dörren. Det är någonting till dig från Jessica. Det är topp. Visst är hon snäll? Ja. När ska du ha den? På fredag. På behandlingen? Mm. Och dricka i glas.
ur flaskan. Att jäkta för tåran. Mums. Filmar du? Ja, jag filmar. Bra. Bra dagen var det. Bra. Nu var det roligt. Mm. Mm. Härligt. Nu är det fredag och så är det höstlov. Mm. Ses vi i solen, ja. Japp. Bra. Vad härligt. Mm. Så kan du locka på älgarna. Ja. Vi såg ju faktiskt färska älgspår. Och det innebär att de måste hålla hit dem. De är här någonstans. De måste ta hit dem. Ta hem då, Abbe. Abbe. Är du med? Vi är inte älgarna, Abbe. Så går vi. Tyst. Hörde du? Ja, en bil. Nej, jag är Nelly. Nej, det tror jag inte. Eller ska vi gå hem då så att får vi sätta på behandlingen? Jag är helt tyst nu. Mm. Jag tror dem. Det var ett tag som vi såg. Jag tror att de är hitta för mig. De var nog Peters sidan där. På Peters sidan? Det då tror jag. Aha. Där har jag fastnat ändå. Detta spara slås varje kommunal och att följa rätt större in. Och släta, bada på truset och ha gjort en behandling klar. Och stöd i helgen igen, igen, igen. Pappa och... Jag är vanlig som vi som har rullat sen och älskar att få. Mamma, jag ska ha en hysa. Om jag släpper snö här nu, Anna. Fin hund. Trodde han att livet har det här. Ja, kan han säkert. Mm. Jaha, har han inte lärat det? Ja. Då tränar han på det. Mm. Och Bulle, min hund, då står det att livet här, det djuret här. Och då står jag stå här bara. Och det djuret här har slut igen. Sen ber han att ta hunden, det är djuret. Okej. Okay. Jag får pörsa till mig. Ja. Snygg påsen. Mm. Kan vi tipsa alla att det går att vinna en sån där på deras sida? Mm. Och sista dagen är idag, så de får skynda sig. Ja. Du har fått någonting i brevlådan. Mm-hmm. Vad? Inom... Men... Wow! Mm. Vad har du fått? Stodekinnar. Av... Hans. Hade han varit på skotarns dag? Ja, det har han. Och så få. Flera gånger per dag, säg. Är det så? Tjena! Hej! Spelar du? Ja. Flera gånger per dag. Vad ser du idag? Jag ser Aladdin.
Äventyret Aladdin. Så här. Jag ska inte vara skola som Max. Hon har en bil hemma på dig och Fanny. Ska de vara med? Ja, i din version? Ja. Okej. Okay. Hon måste ha på skolan. Det blir inte så att dansa. Kolla. Hej. Hej. Idag så är jag ett rum ute. Ett rum ute? Ja. Och hur ska du göra det? På min madrass. Av din madrass? Men Abbe ville ut och bajsa, visst. Och så har vi brådarna på oss. Ja, vi har ju brådarna. Det är ju tur här. Så här har vi lite halt nu. Mm. Men, åh, vilket väder. Hej. Hej. Vi kan väl knappast få något sämre höstlovsväder, va? Ja. Spöregn. Ja. Äntligen bättre väder, va? Ja. Och kolla. Nu är nästan all snö borta. Det är lite kvar. Våran morgongrej med boll. Det är det bästa du vet. Då vi kör igång. Ja. Har du fångat den? Har du fångat den? Tror du Max har någon boll då? Hur är det? Nej, kan de vara under soffan igen? Va? Har de farit dit? Och så. Fredagen det är 6. Ja, och då blir det den? 70. Jag kan inte fatta att det är fredag. Mm. Vars får du den här veckan? Jag vet. Idag firade jag bandy ute. Ja, det var väl en jättebra mening. Mm. Bandy, den här som har du skriva. Men jag vet inte vad jag gör. Bandy. Jajamän. E. Så, nu vill du höra. Nu vill jag höra. Fredagen är 6 november. Idag spelade jag bandy ute. Jajamän. Ska Max skriva nu? Ja. Ska du skriva för mening idag då? Bandy. Du var ute och spela igår. Du. Petroden. Leva, tack för låten! Ja, tack för låten! Hej då!
Och lapparna är på magen. Mm. Vad härligt att hinna en promenad innan behandlingen, va? Jo. Med bedövningsplåster på magen. Jo. Det var skönt, få lite luft. Där ser jag fötterna. Okej. Tror du det är några älgar där då? Ja. Och så är det långt upp. Det är lite skönt där. Okej. Och så hinner vi ut på fredagar innan det blir mörkt. Mm. Det är ju kolsvart då vi bor på veckorna. Älgar där borta. Var det älgar där borta? Nej, jag ska göra det. Du ska göra det? Jag sa sån här, ner här, så jag. Så där ser det ut när man har bedövningsplåsterna. Mm. Visst? Och nu ska de av. Och så ska vi sätta på den där nålen och medicinpumpan. Och nålen på magen. Mm. Visst? Mm. Och så har vi kopplat den till pumpen. Nu ser vi. Ska vi starta då? Nej, men i alla fall. Tre. Ja. Ett, två, tre, klyt. Då startar vi. Åh, vad sönd du ritar. Ja. Är det sönd behandling? Gjorde du det? Ja, för det är snabbt klart. Ja. Ja, när man har startat. Mm. Då blir det ju klart till slut. Och lite klart. Men nu är det två timmar innan det är klart. Och det fick jag med och lite. Ja. Vad brukar du göra då? iPad. Ja. Ska vi rigga det då? Mm. Mm, då gör vi det. Men först, tutt under benen. Det är vi pallar upp med en liten kutte. Men vad ska vi göra nu då? Nu är vi på plats. Ja. Med kudde under benen. Jag ser bra på glam. Jaha, vad ser du då? Midgård. Hem till Midgård. De där busarna. Fotbollen min och humanet och mina öron och de ska alla in igen. Och mamma ger den först kläta. Det får hon göra på fotbollen. Men när bollen har på utlådet så var den ute från mamma. Tänkte du kunna få en sån här till Rysberg? Ja, det. Det. Är det bra? Va? Ja, bra. Jag fick fredagsmys. Nej, fredags. Nej, mys. Mys. Men. Vad är det här för coolt? Vad heter det här? Va? Vad heter den här? Starlift. Nå, jag tror den heter någon annan lift. Kan pappa måla med den där? Ja. I garaget. Det är helt kul. Du kanske kan bygga till något djur där. I gropen där. Vadå? Gör ett litet skydd där. Då kanske det är något djur där som far in i vintern. Ja, det regnar nu. Så, det är en bra idé. Det är en bra idé. En koja. En koja, här. Här. Ja, det såg nästan lite mysigt ut. Ja, men det är öppet. Och här är det få ställena. Det är vinstigt till den. Och den. Vad tror du det blir för djur som söker sig in där då? Ingen aning. Det är svarföt. Rövhök. Nu börjar det ju spöregna. Ja. Ja, det går. Är du klar? Ja. Blev det här för väder? Ja. Då går vi hem. Kom och titta, Max. Hej, ja. Ser du då? Mamma. Mamma. Om jag skulle få sluta dem, då gör jag det. Jag skulle göra det. Mm. Ja, över. Här är vi i härliga skogen igen. Ja. Och du hade någon plan idag. Mm. Jag sätter på svåra stenar. Har du tänkt göra ett nytt försök? Ja. Spännande. Hur toffarna på? Är korsan på? Ja. Är det den som mullrar? Ja. Och vad tror du då? Jag kör bort den, sa Viola. Du kör bort den? Ja. Och jag får få åt den. Nu är det någon som gör sig redo. Fy
fixar du till dem? Vi måste ju skaffa en större skinnpaj. Vad är det här då? Det här. Ett sån här. Ett rör. Med en sån här klämma. Ja. Och vad är planen? Öppna den här. Öppna så här. Är vi i rummet igen? Ja. Vad är planen nu? Tejpa hela golvet. Nu har vi en hand här. Nu blir jag fiklar tejpen. Ska tejpa fast. Längst in. Det är någon som kommer hem här från skolan och bara muckar idag. Dammar tant. Dammar dumma. Nä! Tant.